Jag var ju den enda du fick. Jag var nöjd med den matchen. Det var nära, tyckte jag. Salty. Ja. Mm. Då får jag lov att börja då. Du får. Fetch Island. Spel en Rest in Peace. Sen är jag klar. Vad gör du sen? Sen ändrar mitt liv till nytt. En dress alltså. Mm. Det går bra. Tar vi till mig? Det kan jag bara. Jag kan inte ta det till mig. Mm. Är du klar så? Ja. Vad är det så? Ja. Golland Jays. Sen är slut. Ser lite jobbigt ut. Predikta mig själv. Mm. Säg brainstorm. Ja. Toppa. Ja. Kärkas. Nej, det var skit. Du har en hemmakulla. Ja. Mm. Kisseband hade varit ganska bra också. Alltså? Kisseband hade varit ganska bra också.